Ola-Conny stoppas av Ullared, får inte längre vara med flickvännen Linda. Ullared är i full gång och rustar upp inför den stundande sommaren och alla längtar nog efter lite välbehövd semester. Men Ola-Conny och fästmön Linda kommer dock inte få så mycket tid med varandra. Så det är lite svårt, säger han till Hänt. Ola-Conny Wallgren, 60, och fästmön Linda Persson, 48, jobbar båda två på GKs Ullared. Ola-Conny på brödavdelningen och Linda i restaurangen. Det var sommaren 2022 som de gick ut med sin relation och kollegan Morgan Karlsson, 50, var mycket positiv till deras förhållande. Jag kände ju Ola-Connys tjej innan hon blev ihop med honom. Jag tror det funkar bra. Jag tror inte hon är en person som är ute efter hans kändisskap eller hans pengar. Jag tror att han har träffat rätt denna gången, förklarade Morgan då för Hänt. Ola-Conny om semestern från Ullared. Sedan dess har mycket hänt. Ola-Conny och Linda har både förlovat sig, brutit förlovningen och blivit ihop igen. Idag är de förlovade men något bröllop verkar inte vara på agendan än. Vi har inte diskuterat det. Man får väl se vad som händer. Det bästa är väl bara att saker och ting mognar när det mognar, förklarade Ola-Conny för Hänt. I en ny intervju med Hänt berättar Ola-Conny om semesterplanerna inför den kommande sommaren. Det blir semester men jag vet inte vad, alltså jag har inga planer på att åka någonstans eller så. Men vi får väl se, det är ju det som är semester, att inte veta riktigt vad man ska ta sig för. Jag planerar inte eller så, det blir vad det blir. Det kanske blir en regnig sommar, säger han till Hänt och fortsätter. Men vi får se. Jag tycker ju att stranden här i Falkenberg är fantastiskt fin. Det är riktig sandstrand och inga bilar eller någonting. Det är som att vara utomlands. Ola-Conny stoppas, kan inte vara med Linda. Att få semester tillsammans med Linda blir nog lite knepigt. Ullared har nämligen ett system när det gäller semester och i år har Ola-Conny semester i juli, men då har inte Linda semester. Kommer din semester synka med Lindas? Hälften, hälften kan man säga. Vi kan inte bestämma det riktigt exakt för det går ju i turordning det där. Man kan väl påverka lite, men ibland har man tidig, ibland har man mitten och ibland har man sen och hon är också så, säger Ola-Conny och fortsätter. Så det är lite svårt. Jag vet inte om hon kan ändra det som hon vill, men jag kan ju inte det, det går inte. Det ska ju vara likt för alla, så i år har jag i mitten. Ola-Conny berättar vidare om svårigheterna när det gäller semester från Ullared även om det såklart finns sätt att få semester ihop. Jag vet inte exakt, men det blir ju halva semestern där som hon har själv och jag också. Så det är ju lite tråkigt, men vi jobbar ju här på GKs så det är ju likt för alla. Det är lite tråkigt så där, men ibland kanske man kan få ihop det. Men ja, det blir nog bra ändå, säger han och fortsätter. Annars får man väl ta semester på ett annat sätt, lite längre fram, om man vill göra något tillsammans.